Hej, hallå och välkomna tillbaka till Låt om oss spela Fallout med mig Andreas ifrån Öppet husgruppen. Ja, men då går vi väl ner en i vår källare helt enkelt. Till fjärde nivån. Ah, här stod det. Hej! Mr. Handy! Om ni kommer ihåg intro-videon så har vi sett en sån tidigare. Okej, här borta verkar det vara någonting. Och mer robotar. Okej. Jag tror vi ska försöka klara av de här först. Får se hur det går. Kan jag använda den här? Oh, it's only static on the radio. Det verkar inte fungera här på den här nivån. Nåväl, det är inte så mycket ställen att vara på så att vi får prova ändå. Vi säger väl hallå. Tjena! Hej! Oj, aj. Backa tillbaka hitåt. Kommer de? In i hörnet här. Så får de komma runt till mig. Kan jag skjuta dig nu? Nej, det kan jag inte. Men jag kan gå fram till dig kanske. Och skjuta dig. Jajamän! Kom igen! Perfekt. De stuntar i mig. Intressant! Då tar vi och laddar på. Någon till här, sådär. Hej! Mycket bra, du missade. Om jag går hit, vill du följa efter mig då? Du vill följa efter mig. Det kan jag leva med. Ah, du också. Jättebra. Lite sent om sidan, men till slut så. Upp, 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 upp. En i taget, tack. En i taget. Exakt. Och så nästa man trakning. Sådär, jag tror de hade på sig lite stimpacks, det ser ut så. Jep. Upp i capacity igen, men jag tror att det räcker så. Vad har vi här då? Har vi något gott och trevligt här? Ja, bomber. Ja, eller dynamitladdning eller vad det nu är med en timer. Hej, vem är du? Hallå? Okej, jag kan inte göra någonting. Kan jag kanske använda science på dig? Jag kan inte komma åt robotens funktioner eftersom de är avstängda. Kan jag välja repair då? Jag har lagat den, men den fungerar fortfarande. Nu kanske vi kan använda science. Oh! Enhet 462 online. Självtest. Justerar enhetens lokaliseringsdata. Fixat. Eller fixerat. Återuppbygger minnesfil. Eller okej, fix det. Det är alltså inte fixerat utan klart. Fel. Uppgift. Icke avklarad. Okej, vad är den ouppklarade uppgift då? Enhet 462 är en städmodell. Måste avsluta städning och underhåll av den här nivån. Okej, vad har du kvar att städa? VAT control room. End of list. Okej. Avsluta jobbet då. Okidoki. Får vi se vad som händer.
Kanske släpper in oss här. Det vore smidigt. Ska vi se hur det går. Oj! Oj då. Han missade dörren lite där, men det gick ju bra på sätt och vis. Han hade en stimpack. Okej. Varför har han roboten stimpack? Men jag klagar inte. Det betyder att det var mer stimpacks till mig. Jajamän. Okej. Vi kan inte alltså disabla någonting, så vi får helt enkelt gå igenom de här. Då är det lika bra att spara lite. Så det är någonting. Så går vi igenom här. Aj. Vad är det här förresten? Out of order. Kan jag laga det? Jag kan inte laga det. Okej, okay, står inte det. Hej. Är ni arga på mig? Inte än. Men ni kan bli. Det kan ordnas. Jag dumpade dem, okej. Okay, men jag kanske kan... Det kanske är dags att använda den här lite. Kanske. Hejsan! Jag tror jag skjuter och klarar de här först. Där var... Oh nej, här kommer det folk! Ajajajajaj! Det hade jag inte räknat med. Det var inte min plan att dans. Jag tänkte att jag skulle klara de här först. Strunt i det. Hit. Och sen... Sluta honom. Tvinga de andra att komma till mig. Så. Jesus, du har en rocket launcher. De står kvar. Okej. In i hörnet här. Hoppningsvis så kommer de precis. Upp. Det här kan bli otrevligt. Kommer du att skicka på en... Japp! Hur många hitpoints tog jag? Jag tog inte så många. Snyggt! Mhm. Okej. Smart. Jesus. Inte så briljanta de här. Jag tror vi kan lugnt gå ut här och försöka avsluta de här nu. Så han skickade alltså en raket rakt i fötterna på sig själv. Träffade mig, missade mig. Men hans kompis flög iväg halvvägs genom rummet. Och varpå han skjuter ihjäl honom med sin minigun. Men jag är i princip ingen som helst skada på mig. Nej, men det var väl en bra dag på jobbet. Eller vad säger ni? Sådär. Dags att använda lite stims. Vi tar en till. Sådär, ja. Sen tror jag faktiskt det är dags att spara här. För vi har nämligen den där snubben ser farlig ut. Hej, hallå, vad heter du? Var kommer du? Well, I'm quite impressed. My spies told me you were resourceful, but they seem to have underestimated your talents. Guards, capture her. Dina vakter borta, för de gick runt ett hörn och dog. En smart mutant, eller någonting åt det hållet. Oj. 10 hitpoints. Jag tror han har en gatlinglaser eller någonting i den stilen. Vi går dock lite närmare.
fick jag 21 hitpoints. 43 hitpoints. Oj! Och han dödade någon som heter Van Hagen. Inte vidare smart, min vän. Inte vidare smart. Vi ska se om vi överlever en gång till. Kanske. Jo då. 5 hitpoints. Kanske till och med göra så här. Kan vara avgörande på slutet. De hitpointsen jag helar upp nu. Hej. Fråga. 58, nej. Vi går närmare i så fall. Så vi gör inte det. Vi skjuter bara en gång. Eller single. Oh! Uff! 118 hitpoints och han lever fortfarande. Nej, vad tråkigt! Vet ni vad? Jag ska göra om det. Ni kommer förstå varför. När jag har gjort om det. Well, ja. Åh, ska vi se. Jag ska drista mig att gå lite närmare faktiskt. Och missa! Härligt! Your report, Van Hagen! 143 hitpoints träffade honom för. Trevligt. Vet du vad? Tjena! Nu ska vi se. Vi provar med 70%. Oh, 117 hitpoints. Inte illa. Is! Vad hände? Okej, okay, jag får fortsätta alltså. Då flyttar jag fram. 2 steg. Och försök skjuta dem i ögonen igen. I will torture you many days. You can try. Fortfarande mycket. Använder stimpacks. Okej. Okay. En gång till. Där ja! Titta! Nu har vi death animation som jag var ute efter, för det är riktigt gory. Oh, aj, aj, aj. Oh. Sådär. Det var den jag var ute efter. Det är väl det mest slapsiga hela spelet, säger jag och tar en liten mun te. Vad har vi här då? Inte mycket vettigt. Jag har redan fullt och allting. Jag kan titta vad han hade för någonting. Och löjtnanten. Han har en stimpack, den tar vi. Han har en holodisk. Intressant. Och han har en Gatling laser. Har vi här något intressant då som vi kan ta med oss? Den är låst. Får vi öppna den då? Oh, hela 25 experience points. Så chanktilt. Jag misstänker starkt att alla de här bomberna och grejer som finns här, det är för att man ska spränga sista dörren eller någonting i den stilen. Men vi använder ju vår kära lilla Mr. Handy som tyvärr gick till de sälla robotjaktmarkerna. Här fanns någonting mer, va? Ett skåp till. Jag har faktiskt inte lagt märke till. Det är också låst. Då låser vi väl upp det då. Sådär ja. Vad har vi här då? En nyckel. Kan vi behöva. Geiger counter, electronic lockpick och plastic explosive. Jag behöver inte något av dem just nu. Okej. Något form av kontrollrum. Lika bra vi sparar här. Kommer ni ihåg när vi snackade med Harold? Harold i The Hub. Golen. Han berättade om en militärbas. Långt upp i norr. Och hur hans kompisar
ramlade ner i någonting där. Jag tror jag för mig att det var så. Åh, hjälp, hjälp, hjälp! Döda väl sånt. Oj! Jag petade på honom och han exploderade. Children of Cathedral Technician was hit for 197 hit points and was killed. Förlåt. Vet du vad? Glöm det. I surrender. Kan jag prata med dig? Nej, det går inte. Vi glömmer det. Okej. Okay. Det här är en robot. Eller robot. Robot. Det här är en dator. En VATS control panel. You try to use computer but enabled. Aha, jag kan inte göra någonting. Kan jag använda signs på den? Ah, jag lyckas minst få en kontrollpanel eller någonting i den stilen. Security codes? Jag försöker att hacka den. Jag har lyckats hacka den. För att veta vad mer vad de här koderna betyder. Okej. Okay. En minut silent self-destruct. Nej. 30 sekunder self-destruct. Nej. Nej. Okej. Okay. Self-destruct sequence and set base to alert. Jag kan göra det. Det var lite kul. Jag kan kanske inte... Du är här när du... nej, nu det var det enda jag kunde göra. Så 3 minuter self-destruct. Tack så mycket. Okej, 300 sekunder. Vet ni vad? Ni borde sticka därifrån. För nu ska vi sticka härifrån. Spring! Key, spring! Upp till tredje nivån. Växla över radion här får vi se. 280 sekunder. Där ja, perfekt. Spring, spring, spring. Du borde sticka härifrån. Kan jag säga till dig? Kan jag säga till dig det? Stick, stick, stick. Okej. Förlåt igen. Spring, key. 268 sekunder. Spring, spring. Genom här, genom här, genom här. Och upp till första nivån. Förbi alltihopa det var. Så. Den använder vi. Öppnar vi upp här. Vi får ta smällen genom att springa här igenom. Men. Aj. Åsen ut. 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 Spring, gubbar, spring! För allt i världen! 230 sekunder! Ah! Ja, spring med, spring! Härligt. Hur ser det ut här nu? Sprängt luften. Ingenting kvar. Och vi får en level på det. Härligt ser ni. Åh, en ny perk. Vad ska vi välja? Toughness. Tag. Swift Learn är helt meningslöst just nu så här långt in i spelet. Strong Back kanske. Speaker, Snake Eater, Smooth Talker, Radish Resistance, Quick Pockets. Jag tror jag är rätt nöjd egentligen. Action Boy skulle jag vilja ha. Tror jag.
Får fler actions varje turn. Inte helt omöjligt. Lite till. Kan köra både röra mig lite mer och skjuta mer. Alltså siktade skott kan ju vara rätt bra. Friendly foe, trevlig, inte så speciellt nyttig just nu. Nej, jag tror att jag tar en action. Action boy. Så. Och vi har mer poäng att dela ut. Traps hjälpte oss en del där. Jag tror inte vi behöver ha det mer just nu. Science, repair, barter, gambling, outdoorsman. Throwing kanske. Vi fyller på det. Utmärkt. Sådär. Level 15. Perfekt. 10 000 experience points bara för att göra detta. Härligt. Då drar vi vidare. Stopp innan vi gör det förresten. Det vill se bra ut. Vi tar och spara ifall någonting hemskt händer på vägen. Sådär. Mot The Brotherhood. Och avsluta det här nu. Den här questen. Men vi har ett ställe till. Kom ihåg det. Cathedral. Det ska vi också klara av. Innan spelet är helt och hållet slut. Sådär. Level 4 blir bra. Ska vi se, har jag radio i andra handen? Ja, då har jag. Det var bra. Jag har inget vapen på mig. De kan bli lite känsliga om man har det. Vi går in och pratar med Maxon först. Hello again, initiate. Things going well? Then get out. Okej. Jag klarade av. Jag kanske ska prata med de där uppe. Kan mycket väl vara så. Vi går hit och får vi se. Tjena, tjena. Eller är det så att jag måste läsa den där holodisken först kanske? Nej. Bra gjort med mutanterna. Vi har redan hört att du har förstört deras produktionsfacilitet. Tack för att du tog hand om det problemet åt oss. Inga problem. Har du något mer att säga? Nej. Och Maxon har nog inget mer att säga heller. Det är mer eller mindre den questen klar. Har det triggat någonting för dig då, så jag kan prata med dig nu? Tjena! Hello again, initiate. Yeah, fire away. Then get out. Nej, det var inte. Det var det hela. Vi har faktiskt inte mycket mer att göra här. Vi ska åka upp till, jag tänkte till första leveln och dumpa lite grejer. Mitt förråd som jag har här. Jag har mutat in ett eget rum lite längre ner. Personlig vakt har jag också. Och mina kompisar är kvar här. Utom Dogmeat naturligtvis. För han tyvärr. Finns inte mer. Blandat junk. Släng in dig här. Det är en holodisk. Ganska rätt. Encryption decoder disk. Okej. Okay. Ska ta den. Sen ska vi ta och läsa den. Jobbar med den, ja. Den koden. Ja, just det. Det var första koden, ja. Var det den? Nej. Download data from disk. Okej. Då tar vi och dumpar det också. I den här. Jag tror vi har läst in alla diskar. Så att vi ska titta lite på det kanske. Innan vi drar vidare ner till Cathedral. Då gör det faktiskt. Dumpa den. Dumpa den. Dumpa den. Kan behålla den. Ska jag ens behålla den? Nej. Jag tror att det är lugnt. Jag har tillräckligt mycket med firepower för att göra det här. Så. Pip-Boy. Och arkiv.
Video Archives, eller nej, status är det. Data. Fev Experiment Tape, vet du nog vad det är för någonting. Regulator Transmission har vi redan kollat på, Mutant Transmission har vi redan kollat på. Men där tror jag vi har Delta. Okej, det här var någon laser. Experiment, alfa. Här, prototype paint. Okej, så här börjar det alltså. Att man har... För att försöka motverka då bakteriologisk och viruskrigsföring utvecklat utav Kina, så tillverkar man då det här RNA-viruset. Som då mer eller mindre bygger om DNA-t på den som utsätts för det. Vilket i sig då är muterande viruset, det som gör mutanter. Och viruset kallas då FEV, Forced Evolutionary Virus. Och det är den basen som vi då har förstört. Så nu kan de inte tillverka fler mutanter. Perfekt. Men vem ligger bakom allt detta? Det måste vi ta reda på. Och det ska vi ta reda på genom att ge oss av ner till The Cathedral. Så jag tänkte att vi sticker dit. Sen pausar vi för idag. Och ska vi se vad som händer där nere. Kom ihåg att vi har pratat med några Children of the Apocalypse, som lovade att vara där och hade en insider där som skulle eventuellt kunna hjälpa oss. Så det låter bra. Cathedral. Mord Cathedral. Oj, random encounter. Kan det vara? More rats. Du, jag tänker bara springa ifrån er. Jag är inte intresserad utav att ödsla ammunition på more rats just vid det här tillfället i spelet. Nej, dit ska vi inte. Hit ska vi. Förbi Boneyard. Ner i The Cathedral. Så här ser den ut alltså. Det är natt. Och här kommer de. Våra kompisar. Glad to meet you. Let's get it on. Okej. Okay. Men så tar vi hand om det här. Får vi se hur det går. Tills dess, ha det så bra. Hej då.